Tack så mycket. Tack kära vänner. Tack först för den här fantastiska sången. Det nämndes ju något om kaffe och kakor där. Jag förstår inte riktigt varför, men det är ju den här regeringsbildningen som jag var delaktig i har ju satt avtryck på många sätt. Jag kommer tillbaka till det strax, men ur ett lite bredare perspektiv, men också för mig personligen så har den ju då påverkat på olika sätt. Jag bor i Norrköping i villakvarter där, och jag har förstått att grannarna inte längre säger att de går en söndagspromenad, utan de tar en talmansrunda i kvarteret. Och sen apropå det här med kakorna, så nämndes ju en sort där i sången, biskvier. Det är ju vi hade ju faktiskt några olika varianter där. Statsministern efterfrågade finska pinnar, så det ordnade vi förstås. Jag tycker själv att de är lite torra och trista, utan jämförelse i övrigt förstås. Men det är ju, jag föredrar annars faktiskt biskvier och de här punchrullarna ni vet, som kallas för dammsugare. Och det där har jag haft nytta av också i mitt privata liv, för att min fru brukade tidigare säga att när vi skulle städa hemma, att du är ju inte, du kan ju ingenting om att städa, du vet inte ens hur en dammsugare ser ut. Och nu vet ju hela svenska folket att det är alldeles fel, vilket jag är väldigt glad för när vi har de här diskussionerna hemma. Så att ja, det här regeringsbildningen har haft många effekter, tänker jag. Jag ska strax komma tillbaka lite till den tråden möjligen. Men först skulle jag vilja börja med att säga tack. Ett oändligt ödmjukt tack för framförallt det som Linköpings universitet har betytt för mig i min yrkesroll som jurist, i min roll som, alltså för mig personligen, och i min roll som förtroendevald. Jag tänkte återvända till det också strax, vad jag lite mer konkret menar med det. Men om jag ger ett allmänt tack till Linköpings universitet för allt det, så skulle jag också vilja framföra ett särskilt tack till lärare och medstudenter vid de affärsjuridiska programmen där jag studerade. Och de lärare som senare också blev mina kollegor när jag återvände till Linköpings universitet som doktorand. Och sedermera ytterligare något senare som programansvarig för de affärsjuridiska programmen under en period. Och kanske ett alldeles speciellt särskilt tack till professor emerita Ingrid Arnesdotter, som förutan hennes insatser, vill jag påstå, så hade vi här idag i Linköping varken haft några affärsjuridiska program eller någon forskarutbildning i affärsrätt. Det var förstås flera som var delaktiga i uppbyggnaden och som också har arbetat genom åren. Men jag tror att alla som har följt den här utvecklingen ändå skulle hålla med om att ingen har varit så viktig som Ingrid Arnesdotter i den här processen som har pågått nu under 25 år. För imorgon kommer jag faktiskt tillbaka hit till Linköpings universitet. För imorgon firar vi 25-årsjubileum för de affärsjuridiska utbildningsprogrammen här i Linköping. Också med föreläsningar och seminarier. Så den som inte får nog av mig idag kan komma tillbaka imorgon klockan 16 och höra ännu mera. Så det är verkligen en glädjens helg för mig som gammal student här i Linköping. Att först få den otroliga äran att bli årets alumn och sen imorgon få vara med och fira 25-årsjubileet av mina utbildningsprogram. Winston Churchill sa en gång I'm a child of the House of Commons. Och då kan man ju tro kanske att jag skulle säga att, som riksdagens talman, att jag är ett barn av Sveriges riksdag. Men jag skulle verkligen inte uttrycka det så. Jag kom in i riksdagen vid mogna 33. Så jag skulle vilja säga att jag är betydligt mera formad av Linköpings universitet än av Sveriges riksdag. Därför att jag har fått med mig så oerhört mycket genom de år som jag tillbringade här, först som student och sen som forskare och anställd, att det har betytt mer för min utveckling som person och som yrkesutövare och som förtroendevald än vad åren i riksdagen har gjort, även om de förstås också har varit otroligt viktiga på många olika sätt.
för att beskriva eller förklara vad jag menar med det lite närmare, så skulle jag säga att de affärsjuridiska programmen, som ju är min referensram vad gäller Linköpings universitet, min främsta referensram, det är att de bärs av några idéer. Den första är att det är viktigt för jurister att lära sig att förebygga problem. Och det där kan man ju tycka, många utomstående betraktare kanske tycker låter självklart, men i ett juridiskt utbildningssammanhang så är det närmast revolutionärt. Därför att juridisk utbildning har historiskt betytt och betyder fortfarande på nästan alla lärosäten att man har ett efterhandsperspektiv, man har ett domarperspektiv. Man presenterar för studenterna en kris, ett problem, ett brott eller vad det nu kan vara, och så säger man, nu ska du vara domare och lösa det här. Det är så utbildningarna är uppbyggda, det är så läroböckerna är skrivna. Men här i Linköping är utgångspunkten istället, hur ska man vara som jurist för att kunna förebygga problem? Hur ska man skriva kloka avtal som gör att det inte blir konflikt? Hur ska man skapa affärsmodeller som gör att saker funkar som de ska? Så att man aldrig hamnar hos den där domaren som kanske är utbildad på något annat lärosäte. Det finns några stycken, har jag hört. Så att man slipper de där konflikterna och kriserna. Och det är en helt annan utgångspunkt. En annan bärande tanke som kopplar väldigt nära till vad Sara just lyfter fram är att språket är ett centralt verktyg för alla jurister. Så man jobbar här i Linköping väldigt mycket med språket och språkutveckling, språkförståelse. Hur man skriver bra, hur man talar väl, hur man använder språket som ett arbetsverktyg. Och så finns förstås för det tredje också i juristutbildningen här den europeiska dimensionen. För en del av programmet, eller en inriktning i programmet är den europeiskt inriktade. Som från början hade EU-inriktning men nu har Europa-inriktning. Och det är, för 25 år sedan så var ju Sverige precis på väg att bli medlem i EU. Och då var det en naturlig och viktig utgångspunkt att forma också en juristutbildning som gjorde studenterna redo att möta den nya verkligheten. Nu är ju Sverige sedan länge en etablerad del av den europeiska unionen. Men det är fortsatt viktigt förstås att ha det internationella perspektivet, den internationella utblicken. Så allt detta passade mig väldigt bra och har betytt väldigt mycket för mig som lagstiftare i Sveriges riksdag och sedermera också som talman. Därför att också som lagstiftare så vill man ju forma lagstiftning som förebygger problem och kriser och konflikter och brott. Snarare än en lagstiftning som bara sopar upp resterna när allting redan har gått fel. Så för lagstiftaren så är ju det här förebyggande, proaktiva perspektivet otroligt viktigt. Och samma sak med språket. Språket är juristens viktigaste arbetsverktyg, men också politikerns förstås. För det är ju med språket man formar de idéer som man vill ska vara styrande för vårt samhälle. Det är med språkets hjälp man kan kommunicera med andra om det här, som man kan kanske övertyga, men i vart fall diskutera med andra om hur vårt samhälle ska utvecklas. Och för det tredje förstås den internationella utblicken. Det var länge sedan vi kunde se Sverige och svensk politik som en ö. Nu är Sverige en del av ett europeiskt sammanhang och också ett internationellt globalt sammanhang. Och en aktiv aktör på de många arenorna. Och då är det såklart otroligt viktigt att lära sig språk, men också att ha de här perspektiven med sig. Att inte bara se juridik eller politik som en svensk nationell företeelse, utan som en del i en stor värld. Så allt detta fick jag med mig och har haft väldigt stor nytta av. Sen återvände jag ju då, som nämndes här, till brottsplatsen och blev också doktorand i affärsjuridik. Jag tror att alla som har skrivit en doktorsavhandling skulle hålla med mig om, oavsett vilket ämne, att det innebär ett väldigt stort språng i ens utveckling. Att få ägna ett antal år åt att fokusera på ett specifikt problem, men också att få lära sig, tillägna sig en forskningsmetod så att man kan angripa och lösa de här problemen som man ställs inför. Så för mig betyder de åren också väldigt mycket, både personligt och yrkesmässigt. Utan att bli för
introvert juridisk, så kan man väl säga att det har länge i svensk juridik eller i svensk rättsvetenskap funnits en tydlig tendens åt det rättspositivistiska hållet, alltså att man ser juridiken som en slags maskin som levererar det enda rätta svaret, ungefär som man tänker på en del naturvetenskap, att det finns ett rätt svar. Sen kan man ifrågasätta om det stämmer för naturvetenskapens del också, tänker jag. Det var ju, man trodde ju att det var en objektiv sanning att atomen var odelbar en gång i tiden. Det var ju inte så, visade sig sen. Men man har i alla fall velat dra paralleller mellan juridik och naturvetenskap och säga att det är samma sak, att det finns ett rätt svar som man kan hitta. Och det trodde inte jag, och det var också en bärande tanke här i rättsvetenskapen i Linköping, som också var revolutionär för 20-25 år sedan. Inte lika revolutionär idag, för nu har fler kommit till insikt om att det faktiskt är en ganska orimlig tanke att det skulle förhålla sig på det sättet. Men då var det ganska kontroversiellt, och det var väldigt roligt att få vara med också som forskare, att i all ödmjukhet och i det lilla bryta lite ny mark och visa på lite nya perspektiv i den rättsvetenskapliga forskningen, att man kan faktiskt ställa sig frågan vilka argument är giltiga i en juridisk diskussion, och hur ska man då och konstatera att man faktiskt kan argumentera på ett bredare sätt än vad som hade varit standard tidigare. Så det var väldigt stimulerande och utvecklande, men framförallt skulle jag säga att det var en fantastisk tid att få tillägna sig den här metoden att angripa svåra, komplexa samhällsproblem. En träning i att analysera problem, att vända och vrida på argumenten, att strukturera ett komplext material. Och allt det där har jag haft stor nytta av som riksdagsledamot, men i ännu högre grad kanske som riksdagens talman, när jag skulle närma mig den här komplexa regeringsbildningen. Därför att då kändes det väldigt tryggt att kunna falla tillbaka på en metod som är beprövad och som funkar för att lösa svåra problem. Att kunna analysera, strukturera, bena ut argumenten, se knäckfrågorna och sen förhoppningsvis kunna snitsla en bana mot en lösning. Det blev ju inte en särskilt rak bana så småningom och inte en särskilt snabb väg, men det blev ändå en lösning så småningom. Och där skulle jag säga ur mitt personliga perspektiv att den här forskarutbildningen faktiskt gav mig många verktyg för att närma mig den här situationen, och som gjorde att jag kände mig tryggare än vad jag tror att jag hade gjort utan den bakgrunden och plattformen. Sen finns det ju såklart utmaningar som man aldrig kan förbereda sig inför. Ni kanske vet att som riksdagens talman så ska man ju vara partipolitiskt neutral. Man får ta av sig partinålen och sätta på sig riksdagens emblem istället och vara hela riksdagens talman. Och det är ju särskilt viktigt förstås att inte kunna misstänkas för att ta partipolitiska hänsyn när man leder en känslig och kontroversiell regeringsbildning. Jag har en 3-årig son där hemma i Norrköping som går på förskola förstås. Och så kommer jag då under den här tiden med regeringsbildningen till förskolan, som är en ganska liten förskola. Den har 2 avdelningar. Jag hade inte tänkt så mycket tidigare på vad de där avdelningarna kallades för. Men då när jag kom en dag så sa förskollärarna då att vi funderar på om Henry ska byta avdelning från den blåa till den röda sidan. Och då tänkte jag en sekund där, vad är det de säger och vad skulle Expressen kunna göra av det? Talmannen växlar från blått till rött. Och så tänker jag, men jag kan ju inte säga nej heller. Så där, talmannen vägrar låta sonen byta från blått till rött. Så jag sa att ni får sätta honom i hallen. Och så kände jag mig lite kallsvettig efter den där upplevelsen, och så det här var en fredag, och så tänkte jag, jag kan väl i alla fall unna mig ett glas vin till kvällen. Så jag åker förbi Systembolaget och så tänker jag att det var ju liksom blått och rött. Man tänker på de stora partierna och liksom vad de hade kunnat göra av den här förskolekrisen då. Så skönt att liksom ändå ha hanterat det så att inte de stora partierna jagar mig.
Och så kliver man in på Systembolaget. Och det första jag ser då i hyllan, små partier. Och så tänker jag, nej, tar det aldrig slut. Ja. Ja, så vissa saker kan man liksom inte förbereda sig inför, hur många forskarutbildningar man än går, känner jag. Det har varit viktigt genom åren för mig att hålla kontakten med Linköpings universitet. Så jag har under alla år som riksdagsledamot, alltså sedan 2006, kommit tillbaka en gång om året och hållit gästföreläsning för studenterna vid de affärsjuridiska programmen. Så de har en kurs i offentlig rätt, så jag har gästspelat och pratat om regering och riksdag. Med lite olika accenter beroende på exakt vad jag har gjort under, liksom vid varje given tidpunkt. Men det har varit väldigt roligt och viktigt för mig att hålla kontakten på det sättet. Och också på det sättet kunna hålla kontakten med de gamla kollegorna. Och de nya kollegor som har tillkommit genom åren förstås på avdelningen. Och jag var där också idag på förmiddagen. Dels träffade jag ett antal statsvetare, masterstudenter i statsvetenskap och pratade med dem. Men sen hade jag också förmånen att få sitta ner just med mina gamla kollegor, forskarkollegor i affärsjuridik. Och det var ju fantastiskt att se att de idéer och ambitioner som vi pratade om då för kanske 20 år sedan eller så, men att de nu blommar ut och får inte bara styrfart utan får hög fart och många forskare som är engagerade och att man nu då jobbar med mycket som handlar om miljörationella affärsmodeller och annat, men med de förtecken som vi pratade om så att säga när jag var där, att det är härligt att se att det här har utvecklats och byggts vidare, och jag tycker det är fantastiskt roligt att se hur utvecklingen har varit dynamisk och gått framåt. Tycker jag att det är väldigt roligt också ibland att använda lite referenser till vårt litterära arv. Och det fick vi också höra i den här sången. Jag vet inte om ni hörde det, men att de hoppades ju på en dag av törst. Och det är ju en referens, en blinkning till Karin Boye förstås. Och vi hörde ju här Game of Thrones. Jag funderade faktiskt själv på att referera till Game of Thrones under regeringsbildningen på någon pressträff där när det liksom verkligen hade kört fast och säga att hörni, winter is coming. Jag behärskade mig faktiskt, ovanligt nog, men däremot så citerade jag faktiskt Karin Boye på just den dikten som de refererade till också på min allra sista pressträff när jag presenterade för andra gången Stefan Löfven som statsministerkandidat. För han behövde ju ett par försök. Och då sa jag att Karin Boye sa ju då att visst finns det mål och mening med vår färd. Men det är vägen som är mödan värd. Och så sa jag då att Karin Boye hade faktiskt fel. För just när det gäller regeringsbildningen så är det inte vägen som är mödan värd. För den hade gärna fått vara kortare. Utan det är målet som är det viktiga. Nämligen att Sverige ska få en regering. Däremot så skulle jag säga att här, när det handlar om utbildning och forskning, så är det i allra högsta grad vägen som är mödan värd. Därför att målet, en formell examen, är ju bra. Och det har man nytta av. Men det är vägen fram till det målet som bygger oss som människor. Som yrkespersoner, men också som individer. Och det är den vägen som vi har vandrat här. Sara och jag och många, många tusen andra som har varit mödan värd, därför att den har utvecklat oss som människor, som yrkespersoner, gjort oss rustade att ta oss an den stora världen där ute, men också som individer att ta oss an den lilla världen med de olika gemenskaper som vi möter där som mogna och utbildade individer och därmed rustade att leva ett mera fullkomligt och rikt liv än vad vi hade gjort om vi inte hade gått den här mödosamma vägen mellan de här olika husen och snubblat över cyklar och allt vad man nu gör här på campusområdet. Så än en gång, stort tack till Linköpings universitet för allt som ni har gett.